Så, vi tar en sista video också där vi kan se hur du kan kolla närmare på det här projektet. Om du tycker att oh, det här var jättespännande, jag kan faktiskt lite JavaScript så att jag kan vara med och hjälpa till att bygga det här. Eller oh, det här vore jättebra man kunde göra också. Då gör man så här att man tar sig till Kursplanering Go, klickar på den här om det här verktyget. Så får du upp en länk till projektplatsen för den. Ligger på ett ställe som heter GitHub. Det är ett ställe där folk delar kod med varandra och är allmänt snälla mot varandra. Så är du intresserad av sånt här så skaffa dig ett konto. Det är gratis och det är ett bra ställe. Här finns det lite länkar, lite beskrivning. Här finns koden som används. Klick så kan du få se den liksom. Och här finns det en ärendekö också. Om du tycker att åh, det vore jättebra om man fick till det här eller hur funkar det där egentligen? Så klickar du på Issues och så lägger du till ett nytt ärende och beskriver vad det nu är för någonting. Behöver ett konto för att kunna göra det, men det är snabbt och enkelt att fixa. Koden är sprids under GPL, står någonstans. Licens här med det. Och det betyder att alla är välkomna att ta den här koden, bearbeta den, förbättra den och göra bra saker med den helt enkelt. Hoppas att det är användbart.